Så vi är framme där vi ska leta ormar ikväll. Men först och främst ska vi leta efter ett hak att käka på. Och jag är ute med Chris. Och sen har vi Ronan. Och vi ska mäta upp Ilian också, som ni har sett i tidigare video. Vi har ungefär 2 kilometer till en restaurang, fick vi veta av några vi passerade. Men jag ska tillägga att idag så har vi åkt lite utanför Bangkok, så det är lite mer natur här än när man letar mitt inne i Bangkok, vilket är nice. Första ormen för kvällen försvinner där, en large-eyed pit viper. Men oj, vad är det som skuttar? Vi kommer att se fler. You missed the macrops. Yeah, it's disappearing right here. Vi verkar ha hittat en närmare restaurang. Så att det är ju skönt. Så nu ska vi gå här och kika lite på vägen till mat. En sköldpadda. What species you said? Oklart vad för art, men någon box turtle. Vi hittade en restaurang, så att det vart en liten pad krapau och en leo kan man unna sig innan man letar orm. Så nu ska vi bara käka och sen är det dags att dra ut. Vi har precis börjat leta igen och jag hittade den andra ormen. Och jag är lite känd som The Vine Snake King. För jag hittar alltid Vine Snakes, de lättaste att hitta. Men det är alltid jag som hittar dem. Så här har vi dem. Och det här är egentligen Thailands vanligaste orm. Det här är Tula Fuska. Men man ska inte underskatta dem, för att om ni kollar på ögat så är pupillen vertikal. Men dessutom har de här kikarsyn. De kan i princip zooma in med synen så att de kan se vad de jagar. No one wants this, right? No. Okay. Fuck off. Nice. Oh, it's eating a stick. Wonderful. En pipe snake. Nu ser vi den inte så bra härifrån, men det är en halv akvatisk orm. Och det här är riktigt stor än. Jag funderar faktiskt på att hoppa i. Vi hade tydligen en krok med oss. Vilket är ovanligt för våra trippar. Så att Chris ska försöka fånga den. Go Chris. Everyone counts on you. Literally everyone counts on you, Chris. So don't lose it. Whatever you do. One opportunity. Yeah, one moment. I'm gonna catch it. Or will you let it slip? Let it slip. Oh no. Get me a tail. And a stick. Oh no. Oh fuck. She's gone. Yeah. Where might be over it there? Just died. Det blir ingen närmare titt på pipesnaken, tyvärr. Thanks Chris. En till sköldpadda som simmar här. Vi går längs en boardwalk, så här bor folk. Och vi letar ormar. En till liten vine snake. En wow shit. Hey, they tied it, man. You should have saw the warning. En till liten vine snake. Chris stannade för en vine snake som är där inne. Och när vi stod och kollade så utbrast han än en gång, fast macrops, alltså en large-eyed pit viper. Okej, så Chris hittade en till
large-eyed pit viper. Och jag ska se om vi kan se den lite närmare. Oh shit. Men jag har ingen pinne eller någonting. Wow. Nu får jag chilla. I'm taking... You want to bring him up here? Yeah. You sure? Yeah. Okay. Så här har vi den. Perfect. Så här har vi den. Large-eyed pit viper. Väldigt vanliga i Bangkok. Och som alla pit vipers så är de giftiga. Så jag måste vara försiktig. Men otroligt fina ormar. Det är otroligt vackra färger på de här. Speciellt hanarna som har lite blått i sig. Men vi ska fortsätta leta. Så att jag ska ta tillbaks den här där vi hittar den. Och sen letar vi vidare. Chris hittade en ny art för kvällen. En white-lipped pit viper. Så att det inte är samma art som förut, men samma släkte. Och den sitter precis som den förra och kollar mot en vägg där den hoppas att en groda eller en gecko ska springa förbi. Och då bang, så tar den den. Kul. Och bara ett par meter bort så var det en till pit viper. Och det här är en large-eyed pit viper. It is kind of, yeah. It's kind of bendy. They can't capture any pattern on camera. Kolla på det här då. Chris hittade en nätpython. You hooked it too early. Jag hittade precis en liten babysköldpadda. Oh, should I put this down or next to each other? Where is it? No, I'm not going out there. No, just like release it here, but it'll swim there. Oh. Yeah, I'm just saying things. What? Very sexy, my folks. I don't know about that. Vi har hittat något riktigt alien shit, alltså. Yeah, for real, this is alien. Yeah. Not alien, but alien. Alien kommer snart. Oh, shit, I almost fell over, bro. Oh, Jesus. Om någon tror sig veta vad det här kan vara för något, så droppa en kommentar. För jag har inte en aning. Så där har vi alien. Och nu kom Ilien. Och mitt i allt så hittade Chris en Enhydrus. Rainbow water snake or something. Come look at the alien. Yo, Ilien. Alien. You found a Redick? No, yeah, we found a Redick, but this one right here. What the fuck? It's alien, Ilien. Damn. Yeah. Ilien, it's alien. Shit. Right? Alien? What the fuck is that, bro? I don't know. Some flatworm or bloodworm. Där ute har vi en rainbow water snake. Enhydrus enhydrus. En sorts vattenorm som är ogiftig. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Vi når den inte heller, så vi kan visa den närmare. Här har vi en riktigt klassisk insekt. Bönsyschen. Också alien, alltså. Otroliga insekter, smarta. En enorm mud snake. Go, Chris, go. Go, Chris, go. Hell yeah. Imagine getting bit by this. Let's try.
Shit, vilken stor. De här bits riktigt hårt, men de är inte giftiga. Eller ja, lite giftiga är de. Det kliar, men det är inte farligt. Men den här hade gjort hur ont som helst att bli biten av. Faktiskt ganska cool för att vara en mud snake. It's one of the prettiest ones I've ever seen for this size. Hey, there are so many rats here. Ormat. Vi hittade en riktigt schysst plats att herpa på nu. Så vi ska följa den här. Så mycket ormar på det här stället. Så här har vi den. En pipe snake. Cylindrophis Yudae. Oh shit. Och de här bits väldigt hårt, så vi ska inte bli bitna. Men de är inte farliga i alla fall. Men ännu en art för kvällen. Riktigt kul. Semi-akvatisk. Precis efter alla de tre ormarna. På samma ställe. Så han står fortfarande och håller på med ormen. Så är det en varan som sover uppe i trädet. De går där uppe och jag går här nere och jag hittar en stor large-eyed pit viper. En riktigt stor. Vi ska se vad den är på förmör. Vilken... Okej, vi ska vara försiktiga. Så jag ska låta den vara, men jag får vara försiktig vart jag kliver. För uppenbarligen ligger det giftiga pit vipers. Det börjar bli sent. Alla är lite trötta och vill hem. Så att vi börjar leta oss ut härifrån nu. Så... vi får se om vi ser något på vägen, annars kommer ett outro snart. You're struggling, bro. Nice. Oh, boy. There we go. Good morning. Så vi hittade en till nätpyton. Jag hittade. Wow. Precis innan vi var på väg och skulle börja boka taxi så såg jag den ligga vid diket. Så det var riktigt välkommen. Jag älskar nätpyton, så alltså. Det är en av mina favoritormar. Och som jag sagt förut, så är det här världens längsta ormart. De blir bra mycket större än vad den här är. Otroligt fin ormar. Så riktigt bra avslut på kvällen. Så nu ska vi boka en taxi och låta den här vara. Så det blir det sista från den här filmen. Så glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i nästa video. Whoa.